Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 12 juni. Och i den rika nyhetsfloran märks att Starbreeze rasar efter att ha presenterat ett efterlängtat spel. TV4 väntas inte stoppas av regeringen, alltså försäljningen. Bonniers försäljning och Stockholmsbörsen backar 0,26%. Mm. Intressant dag idag. Dessutom så händer det ju saker borta i Singapore. Väldigt mycket. Vi ska återkomma lite grann om det, men först ska vi hälsa välkommen till två äkta börslunchdebutanter. Vi har Sara Elsäter, marknadschef och förvaltare på Jämställda fonder. Välkommen. Tack så mycket. Och så har vi Elinor Hult, global förvaltare på Öhman fonder. Mycket fokus på hälsovård och tech. Om vi börjar med det som händer i Singapore. Vad kan man säga om det? Svårtolkat kanske? Ja, svårtolkat tror jag. Alltså, det är ju fantastiskt att det mötet har ägt rum överhuvudtaget. Det kan man i alla fall applådera. Men vad som faktiskt kommer ur det, det får vi ju se. Intressant att Koreabörsen faktiskt stängde lite grann på minus idag. Så att det var ingen som hurrade så mycket över det här. Utan man får väl se vad som kommer ut av det. Det verkar ju bli lite av en freakshow förutom att det är två färgstarka politiker. Så är basketspelaren Dennis Rodman, som vi ser på bilden, involverad. Han är kompis med båda och sägs ligga bakom det. Han dök upp i Singapore med en tröja som det står Potcoin, alltså en av alla kryptovalutor. Sara, är det här någonting för er i Jämställda fonder, kryptovalutor, Potcoin, eller hur investerar ni? Nej, det är ingenting för oss. Vi investerar i aktier. Mm. Ja, jag tänkte att vi går över till dagens ämne, eller ämnen, rättare sagt. Jämställdhet och hälsovård blir mycket fokus på idag. Och demografi ur olika perspektiv, får man redan säga. Därför tänkte vi börja med den här bilden som visar på, vad ska man säga, det är befolkningsgrupper, hur vi åldras helt enkelt. Det är så. Ja, det som bilden visar är just att den andelen av personer som är över 65 väntas stiga och till och med dubblera över en viss tidsperiod. Och det här är relevant för hela hälso- och sjukvårdssektorn eftersom att efterfrågan är högre för den här patientgruppen. Men anledningen till att jag slängde med den här var just för att inom demensvården och Alzheimerbehandlingar så är det här den största drivfaktorn till varför Alzheimer och demens ökar, prevalensen av de här sjukdomarna ökar. Mm. Kan man säga någonting om jämställdhetsfrågor? Blir det viktigare eller naturligare med jämställdhetsfrågor om vi blir allt äldre? Kan man säga det? Det blir det nog. Det blir ett större urval. Ja, vi hävdar redan idag att det finns ett lika stort urval män och kvinnor till bolagsstyrelser. Även om det inte är den representationen alls som vi ser, så är det ju så. Men det borde ju bli så. Mm. Mm. Kvinnor lever ju längre om inte annat, så det blir fler. Nåja, den tanken släpper vi. Vi går vidare till din förvaltningsstrategi, Sara. Vi har tre huvudpunkter. Du kan väl berätta lite kort om hur ni sållar. Precis. Vi börjar med att välja ut bolag som har minst 40% män eller kvinnor i styrelsen för vår Sverige och vår Europafond. Och sen i globalfonden så tittar vi på minst 35% för att det blir för tunt univers helt enkelt annars. Så det är våra hårda kriterier. Sen har vi många mjuka också, men det är där vi sållar ut. Och hållbarhet, är det ett allt viktigare grej för er? Vi anser det. Vi anser att det är... Det har varit lite vårens eller årets tema generellt, tycker jag. Hållbarhetsfrågor känns som. Men det, ni absolut, jobbar mer praktiskt med det också. Vi jobbar mer praktiskt med det. Vi har satt ner foten nu och implementerat det i vår förvaltning. Och kommer att göra så per nästa rebalansering som vi gör per augusti i år. Så vi är mitt i den processen nu. Där vi tittar på alla våra innehav i fonderna. Vilka som även uppfyller våra hållbarhetskriterier. Där vi försöker vara ganska mainstream. Vi tycker att det framgent kommer vara en hygienfaktor att ha de här hållbarhetskriterierna. Och så att vi tittar både styrelse, hållbarhet och sen har vi en egen modell där vi väljer ut bolag som har en stor representation av kvinnor i ledning. Eller ni jobbar med det här också? Vi jobbar också med det här väldigt mycket, så det är kul att höra. Hela Öhman Fonders inställning till det här är att det är väldigt stort fokus på ESG. Så jag tror att 80% ungefär av våra aktiefonder, vårt hela kapital på firman, är faktiskt förvaltat enligt de här hållbarhetskriterierna som vi har. Och jag jobbar ju faktiskt för global hållbar och global growth. Det är de två fonderna som vi har i vårt team. Då är ESG, man väljer bort vissa branscher naturligtvis som inte så att säga, passar in, olja och vapen och så vidare. Men så väljer vi även in enligt vissa teman bolag som kanske kan passa in på de här globala hållbarhetsmålen som rent vatten och såna här teman. Så att vi är också väldigt mycket, har väldigt mycket fokus på hållbarhet. Vi hittade faktiskt en annan gemensam nämnare mellan era respektive förvaltningsstrategier. Och det var de här två bolagen som finns i topp på Saras lista när det gäller Europa och den globala fonden, om jag förstår det rätt. Det är Glaxo
läkemedelsjätten och Orion. Vad kan man säga om hälsovårdsbranschen och jämställdhet och hållbarhet för den delen? Kort kan man säga att den branschen är väl representerad vad det gäller kvinnlig representation. Alltså det finns många bolag att välja bland i den sektorn, i de branscherna. Det ser vi både i Sverige, Europa och globalt. Varför är det så, tror du? Varför är de duktiga på det? Ja, det är eftersom din data kanske ska svara på det. Men, alltså det finns ett svar är att vi ser att konsumentnära produkter ofta har en större andel kvinnor, alltså är mer jämställda i sin styrelse och ledning än bolag som har en produkt som är längre från konsumenten. Och det är väl också att man har lättare att spegla. Jag menar, samhället består ju av män och kvinnor. Om det bara är män då som ska sitta och utforma och anpassa efter ett samhälle så säger det sig naturligt. Kan man säga någonting? GlaxoSmithKline är ju ett gigantiskt farmabolag. Kan man säga någonting om just de stora bolagen mot mindre bolag? Ja, alltså det som man kan säga att när det blir väldigt små forskningsaktiga bioteknikbolag så kanske man inte har lyckats lägga alla resurser på den här typen av frågor utan det kommer senare. Så det får ju vi ta in i vår bedömning när vi ska hitta aktier till framförallt av vår globala hållbara portfölj att se till att de också kan uppfylla de hållbarhetskrav som vi ställer. De större bolagen har ju naturligtvis mer resurser till sånt här. Ska vi ta en titt på lite trender inom hälsovård? Du kan väl hjälpa till att guida oss. Vi har en första graf som visar på M&A-aktivitet under 2018. Berätta, vi ser stigande aktivitet. Ja, jag tog med den här därför att det här är inom hälsobolagen, framförallt inom biofarma, biotech. Och jag tycker det är intressant att för de som investerar i biotech-aktier så är uppköp en väldigt viktig del av uppsidan, så att säga. Man kanske inte köper ett bolag just för att man tänker att det ska bli uppköp, men om det har bra produkter och bra forskning så är sannolikheten ganska hög att det hamnar i andra händer så småningom. Jag var till exempel i USA här för 2 veckor sedan och lyssnade på olika vd, bland annat en biotech-vd som sa att innovation fordrar att man vågar ta mycket risk. Och risk är någonting som stora läkemedelsbolag är ganska försiktiga med. Och där kommer vi in i bilden, sa biotech-vdn. Och det var just på ämnet om han tror att han kommer bli uppköpt, helt enkelt. Så det här är någon trend man kan tänka sig fortsätta att komma. Och sen har vi haft en skattereform också i USA i slutet på förra året. Och den gör ju att jag tror att det är $160 miljarder som kan komma tillbaka från OUS utanför USA tillbaka till USA och användas då för stora uppköp. Vi har en till graf med lite stora bolag som har blivit uppköpta, några profilaffärer senaste tiden. Precis, de här två översta, Juno och Kite, de är en banbrytande cancerbehandling som kallas för CAR-T therapy. Och båda de här blev uppköpta i slutet av förra året, egentligen då, senaste 6 månader ungefär. Och den ena affären var 8 miljarder, 9 miljarder, och den andra var 12 miljarder. Så det är väldigt stora dollar. Alltså, det här är $12 miljarder. Och vi såg på den här första M&A-grafen att det kanske inte är fler affärer. Nu har det bara gått ett halvår på året, men det är större affärer. Det är stora affärer och det har ju bara som sagt gått ett halvår. Den här datan är väl inte också per igår. Utan, men det man talar om är alltså att man tror att det kan komma ännu fler uppköp. Och just att inom cancerforskningen och cancerutvecklingen så är det en typisk sån sektor där det kan komma mycket mer uppköp. Jag måste fråga dig då, Sara. Är det så generellt när du gör era screeningar att större bolag är mer jämställda eller är det ett fenomen som är isolerat i forskning och läkemedelsutveckling? Vi har inte kunnat dra den slutsatsen så storbolag generellt, utan vi tycker att det är mer beroende på bransch och vilka produkter och var man verkar, helt enkelt. Vi ser ju också när man pratar om kompetensförsörjning och så där, att många nyare bolag idag, då är det mer en systematisk fråga, alltså implementerat från start. Där vi gärna ser att jämställdhet kommer också att hamna. Vi tycker inte att det ska vara någonting som är kostsamt och någonting som man ska bedriva ett arbete kring eller kvotera eller någonting sådant, utan att det ska vara en systematiskt från bolaget för att utnyttja. Men precis som vi gillar resursutnyttjande i vår bransch så ska man utnyttja resurser på ett rätt sätt och effektivitetsutnyttjande. Men jag började inledningsvis med att säga att det känns som att det här har varit ett väldigt starkt tema under en period, i alla fall senast år. Det märker vi med gäster som kommer hit så vidare, att hållbarhet och jämställdhet blir allt viktigare. Märker ni också att det går framåt? Eller är det fortfarande mest snack? Förstår ni vad jag menar? Att bolagen de facto börjar att bli bättre och investera i de här frågorna.
Ja, vi får ju väldigt mycket uppmärksamhet just för att vi har en global hållbar fond. Så att jag tror att både marknaden är väldigt taggad på kunder och så vidare, intresserade av det här. Vi ser ju också det som en möjlighet. Alltså, dels kan man ju välja bort bolag som jag nämnde i början, men också att investera enligt de globala hållbarhetsmålen som finns. Rent vatten, hållbart protein. Vi investerar i bolag som odlar lax på ett sätt som är mer hållbart än annars. Och det tror jag absolut är en framtidsbransch. Och det ser man ju komma mer och mer. Mm. Absolut. Att alla vi, även i finansbranschen och i fondförvaltarsvängen, tar vårt ansvar vad det gäller de 17 globala målen, där nummer 5 faktiskt är jämställdhet också. Och där vi någonstans, vi ser ett stort intresse. För att tidigare har man nog sett det som en rättvisefråga, en viktig demokratisk fråga med jämställdhet, allas lika rätt och så vidare. Medan vår take är ju, vi har ju avkastning som vårt yttersta mål alltid. Så att vi säger ju att jämställdhet är lönsamt och titta på dem. Faktorerna och parametrarna. Du ska till att ni hade på den investeringskriterien ni hade, det var ju jämställdhet, hållbarhet, men det var ju också en traditionell analysprocess där i utvärderingen. Absolut. Vi kan väl fortsätta titta lite grann på ditt arbete, och vi har en lista över era största innehav i Sverige, de 10 största. Ska se om vi får upp den. Där har vi den traditionella, många storbolag som vi var inne på tidigare. Men det här är bara baserat på jämställdhet, om jag förstår rätt. Precis. Ja. Så att det här är något som vi jobbar i ett gediget arbete kring precis just nu. Där vi kommer rebalansera fonderna i augusti och se att de även uppfyller våra hållbarhetskriterier. Så kan det mycket väl vara. Men vårt univers är ju alltid att välja ut de här bolagen som uppfyller jämställdheten. Ska vi ta en titt på hur det har gått då? Ni har bara varit igång i ett år. Och det här är ju antagligen en långsiktig process. Absolut. Ja. Sen starten, ja, marginellt sämre än index, men om vi tittar på nästa bild som är för 2018. Så och marginellt sämre där kan vi också titta på perioder där vi har så att säga missat tåget i enskilda bolag som då har varit icke-jämställda, där vi inte varit investerade i. Så vi kan verkligen härleda det till, ja, men det var till ett exempel i Volvo under november och så där, som då vi inte var jämställda. Men över tiden så är er övertygelse att... Över tiden, ja. Absolut. Och där har vi har ju mycket, vi tittar på mycket data och statistik, proforma-siffror från 10 år tillbaka i tiden, både 5 och 10 år tillbaka i tiden, hur våra innehav hade sett ut jämfört med till exempel då Stockholmsbörsen eller... Vi använder MSCI för Europa och global, och att de här bolagen över tid är mer lönsamma. Och det är det som vi fokuserar på. Varför tror ni att de är mer lönsamma? Vi har mycket forskning. Framförallt, jag kan sitta och hänvisa till många, men det är framförallt EY, Peterson Institut, som är en tankesmedja i USA, och många av universiteten och Boston Consulting Group som visar då på nyckeltal, till exempel. Där 30% av bolag som är jämställda är mindre benägna att gå i konkurs. Vi tittar på många olika andra, som skuldsättningsgrad och likviditet. Och all den här forskningen kan man egentligen härleda till att vi fattar könsdiversifierade beslut på ett annat sätt än om vi är en homogen grupp med till exempel bara män eller bara kvinnor för den delen. Vi är ju inte för fler kvinnor, utan det är jämställdhet som är där man... där man inte hämmar lönsamhet och tillväxt. Ska vi ta ett par demografiska bilder? Hinner vi med det? Absolut, ja, tycker jag. Vi har både cancer och demens. Jag tror demens, de här två. Vi har två bilder. Kan vi börja lite kort, kan du beskriva varför du vill ha med de här bilderna? Ja, som den här första bilden jag visade, där vi visade här, ska jag säga. så kommer alltså den äldre delen av befolkningen att vara en stigande andel allt eftersom tiden går här. Och den här bilden visar just att per 2015 så var det ungefär 47 miljoner personer som hade demenssjukdom. Det är större än alltså Spaniens befolkning, så det är en väldigt stor grupp. Och man förväntar sig att det här ska stiga till 130 dryga miljoner människor 2050. Det här är ju naturligtvis ett medicinskt problem eftersom att det har varit väldigt svårt att utveckla läkemedel inom Alzheimers då, som är den största demenssjukdomen. Faktiskt senast idag kom ytterligare ett bolag och la ner sin forskning inom en typ av Alzheimer-forskning. Så att det är väldigt svårt att göra det här. Det var Astra och Lilly som gjorde det. Men inom många andra områden, cancer till exempel, så går ju allting åt rätt håll. Men det här är undantaget på något sätt. Ja, precis. Eller...
Det är ett svårt område, helt enkelt. Man har kommit långt i hur man tror att sjukdomsförloppet ser ut. Och man försöker utveckla läkemedel på ett visst target då, som kallas för beta-amyloid. Men än så länge har man inte kommit i mål med någonting. Men det pågår faktiskt med mycket forskning fortfarande. Det som den här andra som snabbt gick förbi visade var just hur stor kostnaden är för de här sjukdomarna. Man kallar Alzheimers för de anhörigas sjukdom. Och det är dels för att det är rent för familjen är väldigt tufft när plötsligt mannen inte känner igen sin hustru eller tvärtom. Men också att vården är väldigt omfattande kring en person som kanske lever i 10-15 år med en väldigt svår demens. Så att vården är väldigt dyr och utvecklingen är också väldigt svår. Och då kommer man upp i extremt stora tal om hur mycket det här kan kosta samhället i vård och så vidare. Så att det är ett område som fordrar mycket uppmärksamhet. Och jag hoppas att vi kan få positiva data här under slutet på nästa år. Och ett svenskt bolag kommer faktiskt med lite data här i sommar. Så vi hoppas på en första tummen upp där. Så det här är ett område du gärna hoppas investera framöver? Man hoppas att det kan komma bättre data. Men än så länge är risknivån väldigt hög. Ska vi avsluta med en liten case-studie? Och det är från demens till basindustri. Bra övergång. Och det här är alltså SCA Billerud. Representerar två jämställda bolag inom basindustrin. Och så har SSAB som ni har identifierat som ett icke-jämställt bolag. Ja. Så det här är ett exempel på, ja, men från basindustrin som du säger, när vi visar på, jag menar, vår tes är ju att jämställda bolag ska outperforma sina peers över tid. På grund av all den här datan som man kan läsa mer om man följer oss. Och sen pressa på de här bolagen som inte är jämställda att komma med i utvecklingen. Ja, men så är det ju. Och det är väl också det som talar mycket för att vi uppmanar och vill att man ska se oss som ett alternativ till annan aktiv förvaltning. Att, jag menar, allokerar vi pengarna till de här bolagen som gör rätt, om man får säga så, inom stationstecken, så är man ju smart både med plånbok och med hjärta, att man är med och driver ett näringsliv och ett samhälle som är mer jämställt. Det känns väldigt rätt i tiden. Det känns också väldigt bra att jobba på ett företag som Amanda. Vi har väldigt mycket fokus på ESG-frågor där jämställdhet ingår. Så ni tittar på jämställdhet också? Ja, det är en del av våra kriterier inom ESG. Ja, intressant. Rätt i tiden är Börslunch också, som tyvärr är slut för idag. Men imorgon är vi åter 11.45. Då gästas vi av Karin Haraldsson, Maria Ljungqvist. Vi ska snacka räntor och vi har också med oss Nandini Ramakrishnan. Jättekul ska det bli. Häng med oss då.